Ho, ho, ho! Ytterligare ett avsnitt av Tomtens julverkstad här på Stavsites kanal på YouTube, som inte är en verkstad utan mer är av en julkalender som ändå, ja, är typ lite av en... Skitsamma! Vi ska i alla fall ta och öppna en lucka... öppna lucka från julkalendern, obviously. Och vi ska öppna lucka 15, här är det. Ja, 15. Vi tar upp den järnen. Ska vi se vilket spel det är. Vilket spel tomten ska köra idag alltså. Okej, så vi ska se. Här har vi det. Ho, ho, ho! Och välkomna till en liten vlogg här vi tänkte göra när vi går och lägger paketen under julgranen. Men wait, vart är julgranen? Är det här en julgran? Ja, vi har en asliten plant där. Men fan, jag tror jag har sett några julgranar i mitt liv och det där ser inte riktigt ut som en julgran. Nej, vi var här för att leta efter julgranen för att lägga paketen. Så vi gick in i det här rummet, så vart vi inlåsta. Så nu måste vi ta oss ut härifrån. Ja, du har redan testat dörren alltså. Okay. Ja, exakt. Den är låst som fan. Och kolla nyckelhålet. Det är värsta konstigt. Mina nycklar funkar inte. Jävlar. Ja, du har med en massa nycklar redan. Du är redo ifall du hade blivit instängd i ett rum liksom. Exakt, det här är en bild på en unge. Jag hittade någons bok. Ja, vad är vems bok är det där? Det står en massa text i den. Ja, man kan zooma in, märkte jag nu. Ja, kan man? Ja, det kan man. Så man kan läsa, men det här känns som för mycket text för mig. Alltså. Ja, exakt, det där råkade tomten läsa för. Men vi har en grej här, rouge-text här. Test. Vad finns på baksidan här? Nobody will find my safe. Reconnecting. Internet kan ha... Ja, nu kommer jag tillbaka. Hej! Ja, tomten har inte så bra internet, du vet. Men jag hittade en lapp här. Det står Nobody will find my safe. Så jag tror att det finns ett safe här någonstans. Du kan ringa på de här klockorna. Alltså, jag hittade en nyhetsartikel här. Och jag känner igen de här tre på väggen bakom mig. Okej. Okay. Så om vi... Vänta, jag tar upp den här. Sätter den uppe. Ja, vänta. Det var på baksidan. Där. Kan man zooma in och sen sätta den uppe? Okej, så. Ska jag testa och lägga dem här på... Jag tänkte på att nyhetsgrejen visar upp och ner. Du ser att siffrorna står upp och ner, så man får typ tänka runt. Okej, så om jag tänker upp och ner på... Då ska den längst upp vara rakt sådär. Men den här, ja, den ska wiggla fram och tillbaka från den punkten. Och den sista ska wiggla helt från toppen. Så där är så va? Men jag ser inte om någonting... Vad hände? Jag tappade någons porslin på golvet. Ja, men vad fan, du kan inte stöka det. Tänk om familjen kommer hem för fan. Nej, det är lugnt, vi lägger dem i papperskorgen. Jag råkar ta deras teapot och pajar den med... Vad är det här? Jag råkar lägga deras paraply i papperskorgen. Jag hittar någonting inuti den här hatten. Edgewood attire. Jävlar vad edgigt alltså. Vänta. Här, kolla. Här. Jävlar, kan man zooma in på den där? 1876. Jävlar. Det är nog kanske en kod. Jag såg ett litet... Det finns två stycken. Det fanns datum på den här inkflaskan också. Det finns två koder här. Ska vi testa en sån kod på den? Ja, vad stod det? 1876. Okej, 1800... just det blir noll. Eller nej, sen är det Roadchurch test här som jag inte... Nobody will find my safe. Okej, 1876 verkar inte fungera. Det finns här står 1837 också. Jag hittade också 1823 på den här lappen. Okej, jag testar alla för fan. Vad sa du? 1823? Den hittar jag. 37 sen... hittar jag. 37? Ja... Okej, ingen av dem verkar fungera. Sen hittar jag en huvud med asmycket siffror på. Man kan klicka i de här. A1, 1800... 23... Ska du klicka i alla upp, eller? Jag tänkte klicka i alla i ordning. Klicka upp alla i ordning. Nej, den nya. Jag hade redan klickat i 8. Kanske måste klicka ur alla igen om det ska fungera. Du måste göra det properly för fan. Så är allting ju klickat. Okej, då ska vi se. 1, 2,
3, 4. Där. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Det här känns inte rätt dock. Alltså det känns inte så, varför skulle han göra det så lätt? Men, vad vasar uppe? Vänta. Ja. Oh. Fanns ingenting i den. Oh. Ja, du kastar alla vaser. Varför har vi sönder allting i det här huset? Eller i det här rummet? Ja, men det är ju för att de har varit så jävla slarviga med nyckeln. Jag hittade en nyckel. Gjorde du? Bakom kudden. Mm. Har ni hittat? Ja, kan jag bara öppna dörren och dra nu? Va? Vadå? Nej, det funkar inte. Okej, det är nyckeln till något annat. Ja. Men hade vi inte fler lås här? Vänta, det finns nyckel till de här nere, skåpen. Ah. Jag testar den högre. Åh! Den funkar. Jag tar ut nyckeln och öppnar den andra med. Okej, du kan öppna båda. Ja, det kan. Den här hatten har ett datum i sig. Exakt. Okay. Den boken såg oväsentlig ut. Jag lägger nyckeln på bordet här. Men de här böckerna ligger ju i ordning. Det är 2-4. Åh, gud. Min hjärna. Inkbottle. 1837 var den max hitta. Om man kunde öppna inkbottle. Kunde man? Jag ser... Ja, det är som ett labyrintpussel inuti. Oh! Okay. Men om jag tar upp pennan. Vänta, om jag tar upp inkbottel, tar upp pennan. Sen inspekterar inkbottel och sen drar pennan. Vad är det för datum på inken? 1837. Nej, den öppnade inte. Men, du, den här boken... Den boken är likadan som den boken. Och den boken är likadan som den boken. Så där har vi 4 stycken sådana böcker. Mm. Det känns som att de kanske hör ihop på något sätt. Kan vi... Vad gjorde den här klockorna du ställde in? Jag vet inte, de gjorde ingenting. Ska vi kanske ta en hint? Det kanske vi kan. Vi, vänta, fan... kanske vi tar spegeln. Oh. Den ramlade ner. Vänta, har vi flyttat på de här tavlorna här? Åh, det är ju safet för fan! Åh! Oh. Släng ner allting de äger, Nej, vi ska inte ge klappar nu ska vi råna dem. Okej, vi behöver ett lösenord här. Ett tresiffrigt lösenord. Tresiffrigt lösenord, okej. Okay. Det fanns en tresiffrig kod i böckerna. Typ som sidnummer eller någonting. Okej, säg så klickar jag i det. 170 står det på ena och 169 på den andra. 170. Det fungerar inte. Okej, vad sa du? 169? Ja. 69. Det fungerar inte heller. Väldigt många böcker. Det är väldigt mycket böcker, ja. Men de här böckerna måste ju läggas på något sätt. Vi slänger med tavlorna. De har en siffra på sidorna, men annars ser de identiska ut. Jag hittar många som har bara samma sida, alltså som exakt samma bok och öppnar på samma ställe. Okej. Okay. Okej, okay, ska vi ta en hint då? Ja. Hinten är... Vänta, jag lägger den på golvet här. Så. Vi kan bara inspektera den, så kollar vi. Ja, just det. Så dörren, bok 1. Bok 1 ligger bakom den dörren, men den har ju tagit ut. Exakt, det är upp till höger här är det där de snackar om. Vilken bok menar de? Ja, men det var en av böckerna jag la här nere. En av de här. Ja, exakt. För de här, alla de här 4 som ligger uppe är identiska. Så det ska vara the odd ones out. De här hängelåsen har en liten etikett på sig som jag tror förklarar vart koden kommer ifrån. Åh, från de 4 böckerna. Och den andra har ett IQ på sig. Ja, IQ. Är IQ den här pusslet på huvudet? Kanske. Det kan det ju vara. Och den faktiskt. Andra är en stark med böcker, så det kanske har någonting att göra med böckerna. Ja. Alla böcker som är bara samma tråkiga skit lägger i det höga skåpet där uppe. Och sen har vi 4 stycken av H.G. Wells, så vi har 2 olika typer av böcker, tror jag. Nej, vänta, det är olika nummer på böcker. Okej, jag har hittat en skillnad på de här. Har du? Så om ni kollar på de här 2 Wells-böckerna, eller de här 3, och om jag inspekterar, vänta, vi har 4 stycken, om jag inspekterar den och öppnar, sen upp till vänster så är det som ikoner på böcker. I den här boken så är det 7 stycken, och i den här boken är det... Ja, det är det som är kombinationen till låset, för i bok 1 så är det ett nummer på böcker i.
Många böcker är i bok 1? Bok 1? Hur vet vi vilken som är bok 1? Det står 1 på ryggen. Ja, den är här bak. Okej. I den så är det 4 böcker. På ryggen. Okej. Bok 2. Ja, på kanten. Jag vet inte. Ah, på ryggraden. Okej, okay, bok 2. Bok 2 är den här. Så jag har bok 3. Den har 4 också. Okej. Okay. Bok 3 har 7. Och okay. Bok... den öppen. Okej, okay. Ja, det här. Nice. Vad hittar vi där i då? Jag hittar med en sån här test. Så vi fick ju precis de här lapparna. Och det måste ju vara nyckeln till det här andra IQ-låset. Men vad står IQ för? Det är väl pusslet på huvudet kanske. Ja, alltså den känns ju som den grejen. Men däremot, vet någon vad den här phrenology betyder? Nej. Nej. Det står på liksom. Okej, men om vi har de lapparna, vad står det på de lapparna för siffror? 295. Ska vi se, vi testar 2, 9 och 5. Vänta, 2, 9, 5. Var det bara 3? Ja. Okej, vi kanske fattas en lapp då. Ja, men nej, det står 1 av 3, 2 av 3 och 3 av 3 på lapparna. Ja, det gör det. Men 2, 9, 5, vart läser du där? Jag ser bara print. Det är de här bilderna på dem. Om du drar ett streck i mitten så är det en spegelbild av en siffra. Ah! Ja, just det, det står. Så 2, 9, 5. Ja, men ska vi prova här då? För här ja, den här. Det är ju obviously nobody can find my save, står det på baksidan. Klart som fan det är den här. Ska jag knappa i, eller ska du göra det, Max? Jag kan göra det. 2, 9, 5. Där! Se vad det är, vi kollar bara. Memorian. Patient assessment. A phrenological examen of the... Ja, det är phrenological. Det är den grejen. Jag hittade en hjärtlocket som det står love i. Och sen en bild på de två vi precis råna. Eller jag menar, som vi ska ge julklappar till. Som vi precis råna. The patient embodies a strong understanding of melody and language. Okej. Alla de här traitsen är väl så här olika ställen av hjärnan typ. Och så kommer vi kommer behöva hitta en bok som hittar vart de där. Så vi måste, vi behöver ju en bild som visar att här är memory, här är sånt och här är sånt. Och locket. Ja, men det är ju de vi ska ge presenter till ju. Ja. Ja. Absolut nice. Inte råna, men... Nej, det är fan tomten råna. Fars! Ja, exakt. Hur bryter man in sig hos folk på ett vänligt sätt? Jo, man klär sig till. Eller man blir tomten. Okej, så hur ska vi hitta en sån description? Liksom? Står det i den här boken? Pendulum lock invented has 3 possible states. Oh, men vad fan, det står ju inte, det där är ju inte hur man gör, det är bara att den har 3 states. Men hur fan snurrar du på? Du öppnar upp tidningen. Jag visste inte att man kunde öppna den. det är ju han. Vi är ju hemma hos han som typ uppfann någonting. Ja, exakt. Dr. Edgewood. Ja, det är hans böcker vi har hittat också. Ja, exakt. Så att den här är bara så här, den har 3 possible states, men det betyder inte att det är de vi har lagt in som är rätt. Jaha, men do you know the time? Nej. Jag vet att det regnar ute och det är asmysigt. Do you know the time? Har vi en klocka eller någonting som har stannat? Nej. Locket? Nej, det är ingen klocka. Det är bara en tråkig jävla locket. Fan vad folk hittar tokens. Det är överallt. Do you know the time? Alltså det regnar ju ganska mycket ute. Har någon med sig en klockan? Vi har ju den här jävla ink-grejen. Vänta, det är fast allting som inte har... IQ-grejen är... Contains a useful item. Den containar inte någonting. Men det är någonting inuti. Men det är kanske bara en easter egg. Nu har kollat alla böcker så att de inte har en sån description i sig. Okej, jag märkte en grej. Så böcker som är värdelösa har ingen så här bokikon. Ni tittar på den så står det bara book. Men tittar ni på de röda böckerna så har den en liten ikon upp till höger. Och det betyder att det är någonting som vi behöver inuti.
Och på items är det ju en nyckel. Så till exempel huvudet är en nyckelvis. Så den ska vi interacta med. Och det är samma sak på de här lapparna. Så där är en bokikon. Så det är någonting på den vi ska läsa. Jag tror det är det som är hint-grejen. Så locket är useless. Den där är ju obviously viktig. Så newspapern är viktig. Okej, okay, newspapern så är viktig till någonting, ja. Ja, och det måste ju vara den här klockgrejen. Fast däremot får jag ingen nyckelikon när jag tittar på klockan. Men kan det vara att den är viktig för att bara veta att det finns states? Ja. Jag antar att den kan ju vara viktig på det sättet, liksom. Men det är volume 127, fast det kan du inte skriva med 3 state. Skriver på något språk också man knappt ens förstår. Inkbotten har faktiskt en sån, ja, den har en container-ikon, men det är ju ingenting i. Ah. 1837 står det bara. Aha, den gick, det var en token. Ja, var det en token? Ja, det som jag såg i som var en labyrint var en token. Där man bara, jag visste bara inte att den såg ut så. Ah. Hur ska vi veta? Vänta, jag ska kolla på den här note. Det står ju några ord på den där som är melody and language, love of notoriety, lack of benevolence, combative and destructive. Jag tror definitivt att det finns en annan. Det är typ destructive, att vi kan hitta den i någonting vi kan slå sönder. Kanske. Men vasarna i Paja har blivit fulla igen. Vi tar sönder dem igen. Ja, ta sönder dem. Jag plockar upp alla delar. Alltså, jag har hela mitt inventory fullt av shards och skit. Men jag orkar inte slänga det i papperskorgen, så jag lägger allting på mig. Så att den här grejen, by the way, den är inte, nej, den är inte viktigt någonting. Nej. Bara kolla om någon av de här grejerna är viktiga. Nej. Ni har inga grejer på er som ni tror är viktiga. Nej. Vi hade den här hatten. Nej, fast den har ingen för sig. Den har finns ingen ingenting bakom den här tavlan. Ingenting bakom den här tavlan. Fanns det någonting under soffan? Nej. Vad den här hatten är? Ja, fan, token. Jag tappade en spegel. Har du tappat en spegel? Finns det någonting bakom den? Nej, det finns en token på den. Okej. Okay. Ja, han verkar inte lagt någonting på sina pillars heller. Vänta, den här krukan då? Den kanske ska flytta. Kan man slå sönder den? Det kanske man kan. Slå sönder krukjäveln. Tror inte det går. Men det finns flera hattar ju. Ja, det fanns en hatt hängde på den här kroken och en låg inne i den här cupboarden till höger här. Mm. Men ingen i den hatten på soffan. Men den hade ingen ikon att den var viktig, så nej. Vad står det? Under den här står det Edgewood 1876. Okej, okay, coolt. Så kollar vi under den här. Edgewood 1876. Ja, den token i den hatten. Okej, okay, så det var därför den låg in i ett skåp. Det fanns bara en token i. Vad fan, vi är ju dumma huvudet. Du bara kolla på de här klockorna. De har ju vart de ska vara någonstans på sig. Så den där ska ju vara hela vägen hit. Den här ska vara där. Så jävla dumt. Det här. Och här har vi den där IQ-testet. Okej, okay, spectata det jag kollar. Yeah. Då ska vi se. Ingenting på baksidan förutom att någon har ställt en kopp på den. Bra jobbat. Fan, jävla dum huvud. Okej, find the odd one out. Ja, det är väl obviously en orm. Ormen. Så det är två. Ja, två. Och sen är det, ja, vad kommer efter 16? 32? Ja, obviously. Antar jag. Ja. Så det är 2C. Och sen, åh, gud, okej. Okay. Inte ett. Det är inte fyra. Det är det kan vara tre, va? Tre, tror jag. Okej, okay, så ja, det är inte två i alla fall. Så det borde vara tre. Men då måste väl ändå lösenordet vara 2, 32, 3.
Så, ja, eftersom det är ju C, ja. Det är ju en bokstav. Ja, exakt. Så 2, 3, 2, 3. 2, 3, 2, 3. 3. Ja! Alltså, nice. Let's go. Okej, okay. Okay. Ja, du håller den. Phrenology, precis vad vi behövde. Ja, men det var exakt perfekt. Det vi behövde. Ja. Exakt, här. Okej. Okay. Okej, okay. Jag kan läsa den andra. Kan ha boken öppen, sen kan en annan titta på den andra grejen. Ja, jag kollar här. Jag klickar på huvudet. Okej, okay, så Melody. Musical talent är 6. 6, ja. Och det var melody and language. Jag vet inte om det är samma. Verbal talent är 3. Okej. 3. Love of notoriety. 5. Notoriety. 5. Lack of benevolence. 8. Ja. Combative. 9. Och destructive. Det är också 9. Ah, men den har klickat i. Har du klickat ur alla innan? Ja. Måste du lägga ner den innan någonting? Fast det stod väl lack of. Betyder det att vi inte ska ha den inklickad? Oh, wait. Ja, exakt. Lack of benevolence. Så inte 8. Åh! Oh! Åh! Nyckel! Det är dörren, okej. Okay. Tomten. Dags att råna, eller jag menar, dags att lämna paket. Ja, vi är klara! Yeah! Let's go! Nu kan vi lägga presenter under trädet, yay! Ja, ja exakt! Kolla igenom alla skåp och såna här grejer. Och så ser man grejer. Att vi har förstört hela skiten i bakgrunden. Ja, i alla fall, ho, vi lyckades ta oss ut. Härligt! Vi hoppas att vi hittar granen i nästa rum helt enkelt. Tack så mycket för att du har kollat. Tack så mycket till Max och Elias som var med och hjälpte till tomten här i detta underbara äventyret. Och så hörs vi nästa gång. Ho, och ha det så bra. Hej då. Hej då. Max. Hej då.